Oj, satan vad tungt. Hallå, hallå! Hälsingland, är det där också? Ja. Ja. Ja, jag tror det. Ska vi se. Men om det bara är 2,5 mil till Sollebrunn så borde inte det vara en omöjlighet idag. Om jag tar hela eftermiddagen på mig. Några lastbilar. Några bilar, men annars är det rätt lugnt här. Det gäller bara att lyssna bakåt liksom. Så jag åker ut i vägrenen där det inte är ihoppackat lika väl, då skakar ut, bara helvete. Och jag antar att det här är någonting jag kommer få känna på ganska mycket under resan. Så nu försöker jag åka där bilarna kör och hålla ett öga bakåt. Det är någonting också, det känns mycket, allting känns mycket enklare när man åker där man inte ser så långt, alltså kurviga vägar och så. Såna här långa raksträckor, det känns. Ja, det känns lite grann i fötterna. Vänster foten, fotknölen på insidan. Inte att det gör ont, men det är bara att den gör sig påminna om att den finns. Så om jag hittar någonstans att bo här i natt så stannar jag här. Nu får räcka. Här var en gång och cykelväg precis bredvid motorvägen. Och alla de hundratals gångerna man åkt här så har jag aldrig tänkt att här finns en gång och cykelväg. Sveriges minsta gång och cykelväg. Inklämd mellan motorvägen och en dike. Jäklar, fint. Ligger lite smågrus på, så det känns nästan som att man åker på en grusväg. Och det är som att varje skär känns som 3-4 vanliga skär.
Det var inte precis det man behövde just nu. Jag har varit ute och åkt i 6 timmar nu. Och det har förslag mig idag att vilket jäkla äventyr man är ut på. Det här är ju helt galet. Att ta sig hela vägen hem till Kilafors på det här viset. Igår var man ju bara euforisk att komma igång. Men nu känns det som att... Oj, vad har jag gett mig in på? Men samtidigt så har jag kommit mycket längre än vad jag trodde jag skulle göra. Att kunna se på en Sverigekarta att man tar stora delar varje timme framåt. Och jag bara hoppas att den här vägen tar slut snart just nu. Över en halvtimme på den här skitvägen nu. Men äntligen. Åh, fy fan vad skönt. Bara det här kunna rulla en meter utan att behöva kämpa. Hejo. 5 kilometer till Ardala. Och därifrån vet jag väl en mil till typ till Skara. Men från Sollebrunn till Skara har jag tagit mig i alla fall. Det kändes verkligen att jag körde lite för långt och lite för långt igår. Så att jag ska försöka ta det lugnare idag så att jag inte förstör fötterna. Ja, framförallt fötterna är det som har känts mest igår kväll. Att det gjorde nästan ont liksom. Så lite lugnare idag. Förhoppningsvis lite fler pauser där jag faktiskt tar av med skorna och sträcker ut fötterna. Stället jag kommer till där. Grusväg. Så att här får jag sno om och gå lite tror jag. En rast på en kyrkogård utanför Varola, eller Verola. Jag får fråga en gård om vatten. Så jag tror det är ungefär 2 mil kvar till Tibö idag. Borde framme runt 5 snåret. Men det är rätt skön. Skön dag. Det har blåst lagom varmt. Ibland är det värmt riktigt skönt. Men alla dagar så här, då kommer det inte vara något problem. Thank you.
kilometer längs med vägen och det var inte alls roligt. Fan. Jäkla mycket bilar på en überliten vägren. Det är väl ungefär 4 kilometer kvar kanske till Libro. Nej, till Tibro. Och jag tänker att jag får... Alltså, vägrenen är minimal här. Det går inte att ta ordentliga skär. Det känns som att man bara står och går. Så att jag tror det går fortare för mig att svida om till skorna och gå den sista biten in. Aj, aj, aj. Jag gör lite ont i fötterna. Nu 4 kilometer med det här, det borde väl gå. Att inte behöva använda samma muskler hela tiden är ju ganska skönt. Det är känslan när man tar av sig inlinesen. Det är som när man har skidor en hel dag. De är som skidpjäxor. Just den när man kan knäcka tårna och gör lite ont när man trycker ihop dem. Längsta uppförsbacken hittills. Jag åkte ungefär 1 mil nu. Och det känns... Den här vägen var jättefin.
nästan inga bilar och skönt och lugnt. Hyfsad asfalt. Jag bara hoppas att gå ner för sen. Och en halv mil kvar till Karlsborg. Så det är en stund längs, några kilometer längs den här vägen. Och sen ska du gå en gång och cykelväg från Mulltorp, tror jag det heter. Ja, då tar vi och går igen. Jag var på väg till. Jag åkte längs en ganska stor väg som var ganska trafikerad och ingen vägren. Men då såg jag att det fanns en skylt här inne, att Vättern runt, och så var det en cykelväg. Eller en cykelskylt. Och då kommer bara några hundra meter och så börjar grusvägen. Men jag tänker att jag har ingen brådska idag. Jag ska ju bara ta mig till Karlsborg. Så att några kilometers promenad här, det blir bara skönt. Berget här bakom, det var där jag kom över nu på vägen. Jag förstår ju nu att det var ganska mycket uppför. Varför det var ganska mycket uppför?
tröja innan då. Jag ska inte vara kanske 16. Hallå, hallå. Ska du gå här? Ja, men precis. Hej, får man komma in? Har du ett kuvert här i? Ja, ah, men perfekt. Har ni kuvert att titta på det? Ja. Nej, jag vill göra så. Underbart. Nej, men idag blir bara en vilodag. Så där, då lämnar vi Karlsborg och Karlsborgs fästning. Klockan är 7:30 på morgonen, det känns skönt att komma iväg lite tidigare än vanligt. Det ska bli regn på kvällssidan.
Hallå. Här har vi Göta kanal. Mitt i Tiveden och klockan är 9:30. Det regnar, men det är inte så farligt. Det känns riktigt bra i benen efter att ha vilat i Karlsborg. Det är ganska så... Man märker att det blir ganska så halt när vägen är blöt. Inte så att det är superhalt, men att man ibland när man trycker av att det glider till lite grann. Och nästan ju slätare vägen är, desto halare blir det. Där.
Nu blev det ju blött. Fy fan.
ser liksom ingen skog där det passar att gå in heller. Man ska vänta ut lite. Nu har regnet lättat något.
på den nedförsbacken. Thank you.
jag var inne och köpte skavsårsplåster precis. Ja. Ja. Jag vet inte, nästan en vecka kanske då. Det är ungefär halvvägs nu i Örebro. Ja, det är det. Ja. Sen är det Avesta, eller Fagersta, och så den vägen upp till Sandviken, Ockelbo, och sen är jag framme. Så. Göteborg, 24 mil tror jag. Nej, det har blivit betydligt längre den här resan.
Ja, det stämmer bra. Vi är utanför Lekebergs kommunhus här i Fjugesta. Och ja, det är ju inte någon riktig sol nu. Nu var det, gick den i moln, men det gör ingenting tror jag. För att då ser vi varandra, för ibland får man kisa sådär. Hur många mil har du kört idag? Idag har jag väl åkt en 5 mil ungefär. Och det har jag lyckats hållit hela resan, 5-6 mil om dagen. Hur känns det i benen? De första dagarna så kändes det framförallt i tårna, och sen har smärtan liksom klättrat sig uppåt över benen, över smalbenen och vaderna, över knäna och höfterna, för att sen gå tillbaks till tårna igen. Så att nu är jag någonstans nere vid tårna som det gör mest ont. Men du är inte rädd att få något sån här liksom lite mer allvarliga? Nej, jag tänker jag kör så länge det går, ser hur den kroppen orkar. Ja. Men jag stannade 2 dagar i Karlsborg och vilar upp mig lite i förebyggande syfte. Bara lät kroppen återhämta sig helt. Frågan blir ju, varför gör du det här? Gör du det, undrar jag själv också när man är ute. Det är en jätterolig grej och fantastiskt sätt att se nya sidor av Sverige på. Jag hade väl egentligen liksom tänkt andra planer, att jag skulle vara iväg och filma nu och så, men så blev allting inställt i och med coronan, och då slog det mig att jag vet inte när jag kommer att ha tid att göra en sån här resa någon framtid. Ja, för du är ju regissör och manusförfattare och filmproducent till vardags, och du, som du var inne på, coronan ställde till det. Vart skulle du vara nu om det inte hade varit corona? Även då hade jag varit i USA och gjort en pilot till en ny långfilm. Pilot är alltså en kortare liksom, typ av trailer som man visar för att sälja in projektet. Och hade filmat scener till en kortfilm som jag håller på med. Mm. Men så bidde det inte. Nej. Det blev inlines. Det blev inlines genom Sverige istället. Ryggsäck packad, påfylld vattenflaska. Det blev Fjugestavatten den här gången. Jajamän. Alltså folk har varit så snälla längs vägen. Den tar ju slut rätt så fort, den här vattenflaskan. Men ser jag någon som är ute och klipper gräset så brukar jag gå fram och fråga. Och folk är jättesnälla. Ja, lite vatten tycker jag de kan bli på. Eller... Ja, och du sa 5 mil per dag, och det har du kunnat hållit? Ja, i snitt ungefär. Igår så åkte jag från Karlsborg till Askersund över Tiveden. Och det var ju mer som en 5 mil berg- och dalbana. Ja. Och det här med grus då? För du kan ju inte se vilka vägar som... Ja, grusvägar är ju inte roligt om man åker inlines. Nej, man får försöka genom att höra sig för och gå in på Google Maps och försöka kolla på karttjänster och se liksom... Zooma in och kan det där vara en grusväg eller inte? Det har ju funkat för det mesta, men jag hamnade på en grusväg häromdagen där asfaltvägen bara slutade. Då fick man ju svida om till skorna och börja gå. Mm. Det brukar ju ofta vara så här insamlingar eller någonting, men det är du bara tänkt, nej men jag, nu åker jag. Jag tänkte lite grann som Forrest Gump. När han är ute och springer så har han ju en massa journalister efter som frågar just den här frågan. Och han svarar med, I just like running. Ah. Och lite så tänkte jag, att jag tycker det är så kul att åka inline, så det tycker jag fortfarande. Mm. När jag hade stannat i Karlsborg nu så kände jag liksom suget att ge mig ut igen och fortsätta resan. Men innan vad jag förstår hade du inte åkt inline på några år va, eller? Nej, men det är nog 15 år sedan sist. Jag fick en presentkort på inlines av min mamma nu när jag fyllde 30 i höstas. Så köpte jag dem för några veckor sedan och gjorde några turer i Göteborg och kände att nej, men jag kan åka längre än så här. Mm. Så nu ska du upp till dina, ja, där du har vuxit upp, vad jag förstår. Ja, men precis. Hem till Kilafors i Hälsingland. Mm. Ja, och nu har du vilat här ett tag. Blir det aldrig lite så där motigt att ta på sig dem igen? Och... Det brukar vara lite motigt, och framförallt den första kilometern efter man har dragit på, när man har haft en längre paus. Då, det tar ett tag innan man kommer in i lunket igen. Mm. Men sen så går det hyfsat. Så vad blir nästa stopp här nu då? Nästa stopp här blir Lanna, och där stannar jag över natten. Och sen så fortsätter jag upp mot Lindesberg och vidare genom Dalarna imorgon. Jag kanske inte kommer längre till Lindesberg. Jag försöker inte planera dagarna så långt, utan jag tar en sikta mot något mål och sen åker jag så långt jag orkar. Men hem tar du väl tåg? Hem tar jag nog kanske tåget, ja. Tack för att jag fick träffa dig. Tack så mycket. Tack själv. Du drar till Norrhyttan. Ja. Nej. Vad är det här?
man har någonsin. Thank you.
Hallå, hallå. Oh. Svårt att sitta bekvämt på inline. Ja, Johan. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Jo, men tack. Det mås fint här. Ja, jag har precis slagit mig ner vid vägkanten i skuggan. Ja. Thank you.
Hallå, hallå. Svettas på ganska bra alltså. Riktigt varmt idag. Hjälmen jag drog på mig nyss var helt dyngsur på insidan. Tror jag på rätt väg. Här kommer Lindesberg.
Jag kommer ambulansen jag mötte tidigare. Inga blåljus på den här gången. Kårfalla. Kåfalla. Fint. Lite svårt att hitta vägen här. Jag tror att det är här jag ska in. Och att jag kommer tillbaka på samma väg om jag åker där. Och att jag kanske får gå typ resten av dagen. Lite segt när man inte kommer så långt, men jag sitter på kartan och det står att det är 7 timmar kvar att gå in till Skinnskatteberg. Klockan är 2 nu, vilket innebär att ja, jag skulle kunna gå hela dagen. Det är tråkigt att inte åka inlines, men samtidigt så
Jag vill inte åka värsta omvägen på små vägar. Och jag vill inte åka riksväg 50 eller 68, det var den här. Den är för trafikerad. Så en liten podd i lurarna. Härligt skogsmiljö. Det enda är väl att jag har lite, en tredjedel av vattnet kvar. Som jag får nästan spara lite på för att man vet inte när man kan fylla på nästa gång här. Jag har sett två ormar hittills. Åtta kilometer kvar innan jag tror det blir asfalt.
dramatisk skillnad det känns mellan i stämningen i skogen från när det är mulet tills nu det är bara 5 minuter senare soligt. Det är som två olika världar. Fem timmar skogspromenad.
Lite vatten kvar. Skulle behövas en rejäl påfyllning. Bra asfalt i alla fall. Thank you.
Tja! Det får det är lite stelt när man har sett det stelt. Förstår du? Ja. Idiot. Men jag är snart hemma nu. Ja, ja. Ja, det är fan... Alltså, ja. Det är farligt. Jävlar. Åh, gud vad det här ska bli skönt. Alltså, kom. Ja, förstår jag. Oh. Ja. Ja. Ska vi hämta på gång med vatten eller... Jättegärna. Ska vi... Jag vet inte, ska vi... Ska vi googla lite? Ja. Nummer 11.
Oj. Mindre än 8 kilometer kvar till Krydbo. Det här kan vara den dagen jag åkt allra längst faktiskt. Jag får kolla på kartan sen i husbilen. Fredrik startade nyss ner från Västerås. Vi sa vi möts i Krydbo eller om jag hittar någon bra rastställe längs vägen. Dålig väg. Eller? Ja, sämre i alla fall. Du gjorde det? Jag åkte runt där och kommer runt här nu. Vilken jävla timing. Ja. Jag kom precis hit. Alltså. Ja. Jag skickade som jag stod där och så bara, ah, nu sätter jag mig här, så började jag ta mig skolan och då kom du. Okej, okay. Okay, jag tänkte jag. Jag försökte ringa dig, men du sa det inte. Nej, jag tror du får ringa på den vanliga telefonen. Okay. 2 kilometer kvar. Nu bara... Börjar du eller? Ska jag börja? Ja, vill man känna? Åh, det är kallt. Nej. Ja, det går. Ja, det går. Ja. Så ner och sen upp och sen komponera in så ner igen. Jag vet inte fan om man kan göra. Ja, just det, måste man upp och göra. Ja, just det, fan. Ja. Ja, det borde funka. Ja, det funkar. Ja. Okej. Okay. Vänta, hitta bra vinkel först. Ser vi hur det ser ut. Ja, det är bra. Ja. Okej. 1, 2, 3. Nej, det var så färre. Tack, vi ses i eftermiddag. Men efter Horndal typ någonstans där. Ja. Kan du sikta på? Efter Horndal. Ja. Horndal in mot den. Ja, precis. Jag har letat där sen. Ja. Men om jag inte skulle höra av mig så. Då letar jag där. Börja leta där. Ja. Ja, lycka till. Jag vet, nej.
Dalälven. Thank you.
Så. Sådär då. Ja. Lycka till då. Tack. Ja, jag vet inte när vi börjar åka liksom. Det, för de, du kanske kommer fram ett typ någon, eller? Ja, men det tar typ 3 timmar. Ja, 3 timmar kan jag räkna med då. Ja. Så åker vi. Ja, precis. Så vi ser när vi åker. Åker ni om 2 timmar så möter ni er. Vi ska åka om 2 timmar eller? Nej men alltså ni... Om en timme så åker vi 2 timmar. Ja, det är snart. Ja, då tar vi vidare vid slutet igår. Strax söder om Sandviken. Känns riktigt bra. Idag har jag liksom en ork i musklerna. Jag undrar om det var vätskeersättningen jag glömde igår som gjorde att han var så orkeslös. Jag tolkar det som så. Jag stod på förpackningen av vätskeersättningen. Magnesium bidrar till ökad muskelfunktion. Ja, det var det jag saknade igår så. Stopp. Väga här, du. Hela vägen upp till Skara andra dagen. Vad heter det? Jag kollar mycket på kartan så här för vägar. Ja, man vill ju ha de här typen av vägarna. Mm. Liksom. Små vägar. Över Skara, över Skövde till Tibro. Och då var det mycket små vägar. Man får åka mycket så här ut för att komma in igen. Liksom. Mm. Inte bara... Nej. Så från Tibro här åkte jag den här vägen ut i skogen, så jag kom ner här, Mölltorp, och sen började jag cykla till Karlsborg. Där stannade jag 2 dagar. Och där bara satt jag liksom låg och vilade på hotellrummet. Vi behöver någon till sån. Och rullskridskor från Göteborg. Ja. Vi får bara hålla 80 här nu. Ja, just det. Ja. Ska du maraton? Ja. Springa 20 an. Ja, det är fan. Ja, du springer maraton. Det är sjukt. Det är helt sjukt, ja. Vad sa du? Ja.
framme för dagen. Med skogscamping. Absolut. Ja. Eller vinka. Ja. Både och. Har jag glömt den så är det bara att den är en viktig plats. Ja. Hur då? Ja, hur då? Jo, det är bra. Ja, härligt. Det går fri. Ja, det går fri. Kommer du ihåg TVN? Jajamän. Ja. Vad långt jag kommer. Är det så? Jag tänkte bara, fan, nu har jag missat det. Eller du åkte vid att jag stannade någonstans. Jag tänkte, du kommer skit långt. Ja, det är det. Det går fort för det. Ja. Det är ganska bra asfalt. Det är skitbra asfalt, så det är inte så mycket trafik heller. Härligt. Nej. Nej, det var det inte. Nej. Det blåser inte så mycket heller. Ah, kommer det pustar ibland liksom. Okej, ja. Ja. Ja, men kör på. Ja, lycka till. Ja, släng av mina saker i händningen alltså. Ja, det gör jag. Grymt. Ja, vi ses sen. Ja. Tja, tja. Näst sista dagen. Den här sträckan. Det är någonting med att åka på vägar man känner igen. Åh. Det här var jobbigt. Men också. Det känns ju i benen och fötterna. Även om det inte gör ont så känns det. Så känns det att man har varit igång i 2 veckor. Återhämtningen tar längre och längre tid. Ah, hej. Skjutbanor. Tror jag. Jasså! Ja. Perfekt. Perfekt. Åh, oh, hallå Roger. Hallå. Jag slår mig ner i bakluckan här. Ja. Åh, oh, tack, tack. Hej Kitt. Vad bra, men du var svettig där då. Ska jag göra det? Det har varit varje dag i 2 veckor. Men gud, vad mag blir det. Nej då. Jo. Nej då. Lite chips då, vill du ha det? Ja. Det där ska man ta. Och den här.
Lingbo sa det där, men jag tänkte ja. Åka i alla fall den här vägen. Ja. Vet du vad? Åh. Kom så vidare lite. Ja, verkligen. Ja. Prestation. Jag tycker tårna, hur känns de? Ja, men första dagarna, då gjorde du, då var de helt, du vet, man tar av sig och bara kallar, smärtar och börjar på dem. Ja. Men det har slutat helt. Det är som att kroppen har vant, bara, ja. Du kan ju ta en drickare med vatten nu. Ja, ta en drickare, Roger. Jag har ju vatten. Ja, men jag har inget hörs. Inlash. Chokladbiten där, Johan. Ja, men jag tog en chokladbit med. Men det finns en till där. Ja, ja, men ta, ska inte ni ha den då? Nej. Jag har, nu har jag. Nej. Henning, ja, du kan lämna en Henning i bra. Ja, men det kan du. Ja, det kan du göra. Ja, precis. Ja, men kan lämna en Henning åt honom. Precis, lägg ut en Henning här. Ja, ja. Vi ska ju dit med badet, spa-badet. Ja, det kanske hinner dit jag innan ni hinner, hinner ja. Därifrån. Ja, absolut. Vi väntar till du kommer dit. Vad sa du? Vi väntar till du kommer dit. Ja, ja, det är ju... Man kan ta det ryggsäcken åt honom. Holmsveden är sista samhället innan Kilafors. Henninge. God dag, god dag, god dag, god dag. Ja, tja, ja. Han hörs inte att du kommer eller? Nej. Ja. Hej på dig! Men jag tror. Nej, långa, långa ben vet du. Hej Kiss, hej, är du hemma nu? Kommun. Och för er som har sett The Cabin så är slut, en av slutbilderna här, drönaren åker upp och vår huvudperson åker iväg på motorcykel. Jo, det går bra. Det går ju fort. Ja. Det går inte så långt här. Nej, det går ju 10. Ja, samma här. Ja. Då är det 20 över nu. Ja. Jag vet inte om det tar 40 minuter med träningen då. Vad tar det här? 40 minuter. Ja, det är mer uppe nu då. Ja, men 20 för dig, 20 för mig. Vad ja. Ska ja, ish, ungefär. Ja. Ja. Det går från Henninge till Tidå. Ja, precis. Ja. Oh. Ja. Fan, vilken jävla dålig väg. Det här? Ja. Det här är bra det. Nej, det här är bra. Nej, men här. Ja.
Snart framme. I röda huset? Ja. Låg det en Konsumbutik för? Ja. Det är ut som en butik. Ja. Ja, 2 veckor och 3 timmar, eller 2 timmar på. Där har vi gått ut. Man är klar. Thank you.